Men det måste ju vara behändigt att jobba med såna här små grejer ändå. Ja, det är så hoppsan trevligt. När någon frågar varför man håller på så här mycket, annars skulle jag väl säkert behöva gå i terapi, och det behöver jag inte. Jag kan ju sitta här nere om min terapi. Hallå. Läget? Ja, det är väl rätt bra tycker jag. Absolut. För du hade roliga grejer i garaget. Ja, ändå är det väl inte så mycket nu då. Det kan faktiskt vara mer. För jag brukar ha en bil stå på tvären där uppe och då får jag in en till här. Och så har jag ju, den här Folkan brukar inte stå här inne då. Men för tillfället gör den det, för jag ska ta ur den här motorn och stoppa i den här som jag nyss har gjort ordning då. För att trimma den där motorn hon sitter i. Det var rolig färg på den här Folkan. Ja, just det. Den heter ju som sagt Apple Green, och den gjordes ju egentligen bara på Folkan 1973. Men fanns på Porscharna 1974. Och då var det så lite historia för mig var att jag gjorde den i 1975 i den där färgen till en dåvarande sambo. För jag tyckte den var så häftig, den där färgen. Sen kan man ju alltid diskutera idag färgen, men den är lite unik alltså. Eftersom den är så stark grön. Men på då när jag gjorde en sån där, då gjorde jag allt som var krom gjorde man då mattsvart. Det kanske man inte gör idag, men då på 70-talets mitt då var det jättehäftigt att ha det mattsvart då. Så alla lister och allt var mattsvart, och så var den där Apple Green och så svart inuti. Hur har jag förstått att du har haft mycket bilar genom åren då? Ja, det är ju... Ja, egentligen finns det ingen röd tråd i det, utan jag tror att det mera handlar lite grann om att jag tycker om färg och form. Och det är väl det som har varit basen i det här. Sen har jag haft förmånen att fått lära mig. Jag har varit ju först bilmekaniker och maskiningenjör, och så bodde jag i USA en längre tid och var på Mörkerfabriken och kom tillbaka och blev någon serviceingenjör hette det då på den tiden för Mörker McCruiser. Och det är klart att då har man ju lärt sig kanske en del teoretiska baskunskaper som man då har haft nytta av genom livet. För sen var det väl mitten 70-talet någon bensinkris, och då gick jag in, och då dog ju marinbranschen. Och då gick jag in och vikarierade i fordon för min gamla fordonslärare. Och det där gillade jag. Så att det betydde att egentligen så vart jag väl, det har varit huvudspåret i mitt liv, varit fordonslärare i fordon. Så jag gick i lärarskolan 80-talet och blev behörig lärare i fordon då. Och just nu så har jag väl bara såna här söta små engelska bilar då. Nej, de är ju engelska, men det är ju, nu gjordes ju de här bilarna ifrån USA, men de kunde ju inte tillverka så små bilar. Och då gick man till Fiat. Fiat gjorde en prototyp, men det var för motorsvag. Då gick man till England och så gjorde man det med Austin-komponenter, och så hade man någon karosstillverkare som gjorde karosserna till dem då. Så var historien på de här då. Och jag såg just i ett tv-program igår om just Nash, hur det bestämdes att de skulle göra små bilar som andra bilar och ha för familjen att åka till fotbollsplan och till affären och handla, och det var lite mer inriktat på kvinnorna då. Och det är de här bilarna då som jag har här nu då. Men Nash, alltså vad är det för någonting? Ja, Nash är väl ett gammalt amerikanskt fint bilnamn, men det var väl så att när de kunde ju inte riktigt konkurrera mot de här Cadillac, och allt sades det på det här tv-programmet häromkvällen. Och det är klart, de kom ju lite i skymundan. Det var väl Rambler och vad de nu hette allihopa då. Men sen de här småbilarna var väl en relativt god. Jag tror att det såldes en 95-96 000 stycken såna här på den amerikanska marknaden då på 50-talets slut där då. Och sen gick det väl en 4-5 tusen som gick till England och lite Sverige och lite sånt där med dem. Men då hette de Austin. För de här bilarna fick egentligen namnet också efter vilka återförsäljare, om det var Rambler eller om det var Nash som sålde dem då. I USA. Men som sagt i England där fick de heta Austin. De såldes väl ifrån 55 någonstans till 61
då. Jag tror att det fanns några med årsmodellen 62. Men det var ju som sagt årsmodellerna, de sattes väl redan 61 då antar jag. Ja, åker man lite sådär halvlugnt med dem så är det ju rätt trevlig bil alltså. Den skapar ju rätt mycket glädje när man kommer med den. Ja, det är en liten bil. Ja, det är det. Ja, egentligen är väl 3,70 så att visst är den liten, men det finns ju ändå mindre bilar idag. Jag menar, Nissan Micran är ju inte större än den där. Men hur kommer det sig att du har 3 stycken då? Egentligen var det väl så här att jag hade gjort rätt vackra, stora amerikanska bilar och så var det någon bekant till mig som var uppe och köpte någon Thunderbird av någon kille som kallas Ford Lasse utanför Gävle någonstans. Så ringde han mig och sa, fan Tommy, här står en sån här Nash Cab, det där vore något för dig. Ja, så tittade jag på det och då bestämde jag att men det där kan vara en kul grej att slå klorna i. Och så åkte jag upp och så köpte jag den där då. Och så tog jag ner den till skolan som jag var fordonslärare då. Och så letade jag eleverna vara med och plocka ner bilen för jag tänkte göra den i skolan. Men jag upptäckte det snart, nej det går inte. För den plockades ner på 2 dagar och så hade jag inte en aning om vad som hade hänt. Det gick blixtfort, allt alltså. Ja, och då kände jag, herregud. Så jag tog hem den där. Och så började jag lite smått och fint i lugn takt och så gjorde jag bilen från ena änden till den andra och blästra allt och epoxygrundat och köpte nya bromsrör och så allt bytte jag på den. Vi kan väl gå och titta på själva motorutrymmet då. Den har ju en Austin 1,5 liters motor som sitter som original i de här då. Så den här är inte på något sätt gjord något annat än efter skolboken då. Förutom att jag har bytt på växelströmsgenerator och lite sånt där då. De här funkar faktiskt rätt bra. Det enda är väl att kör du 90 kilometer så varvar det väl lite för mycket då. För det är ju som sagt över 430 utväxling bakaxel på dem då. Och så 1-1 ut genom lådan så att det låter som att åka ett jaktplan när man ligger 90-100 då. Men det gör inte så mycket på den här, för det här är ingen sån bil man åker annat än lite puttrar runt lite mer då. Det som är lite roligt med den här bilen, det är att den här färgsättningen jag har på den fanns ju inte som original. Idén till färgsättningen är den tavlan som hänger där på väggen. För den broschyren fanns i den här gröna och den färgsättningen bara i broschyr. Det är den jag kopierade av då när jag gjorde den där bilen. Så därav den här färgen då. Enda nackdelen när man har gjort en grön och vit, det kan ju stockholmarna gissa vad det är för någonting. Alla säger att det är en Hammarby-bil, men det är helt fel grön färg i alla fall. Men hur lång tid tog den här att renovera? Nej, den här tog 2 år. För det är mycket, det ser så enkelt ut nu när det är klart. Men då beställde jag ett exempel. Jag beställde cabben. Så kommer cabben. Då var den kremvit. Det stämde ju inte med det som är ner till på bilen då. Så då fick jag ju köpa ytterligare en. Från första början så var det svart cab. Och det tyckte jag inte stämde. Så då skickade jag efter en vit cab och satte dit den. Men då var den kremvit. Och då upptäckte jag att det här går ju inte. Så då fick jag ifrån England några som gjorde en i mer vit som stämmer med det vita ner till då. Och då har jag cabskydd i det också då. Det är den gröna. För sen efter den gröna, när den var färdig då, så då kände jag att jag måste försöka få ta på någon kupé. Och då kontaktade jag dem i Los Angeles som jag köpte alla delarna av till den här när jag renoverade den. Och då hade jag förmånen att de hade en bil som jag kunde få köpa och så tog de bort allt krom på den och bytte ut det mot nykromat och satte i bilen, så tog jag hem den i container då. Och då visste jag ju lite grann vad jag behövde för att renovera den där bilen, som jag hade gjort den där förra året. Och då kunde jag få de mesta delarna i bilen när jag tog hem den. Men då hade jag haft en Plymouth Coupé, en 37, och då fick jag med en hel hud oxhud som buffelskinn, svart buffelskinn. Och den låg i den där bilen. Jag behöll den när jag sålde den bilen. Och i den bilen nu så är det buffelskinninredning. Det skinnet är ju ett
jäkligt grovt skinn. Det är ju ingenting som bara åka till sadelmakaren och ta det där, för du måste ha en riktig nypa i fingrarna och göra de där. Alltså när man börjar riva i en gammal bil så det växer ju fram. Man byter ju sparklådor, man byter stora delar av golvet. Just den här bilen hade väl en 40-tal små borrade hål, som den har varit krockad, och så hade man väl någonting och dragit ut bugglorna med då i de där hålen. Och sen hade man bara plastat över alla hål. Så då, när den var plåtren, då var det mycket svetsjobb här ute och byta sparklådor, byta golv, och ja, det blir ju en hel del då. Så blir det egentligen på allihopa av dem då. Men gör du allting här inne? Ja, jag har ju carporten utanför här, så att jag under våren och hösten så gör jag svetsjobben ute då. Och då försöker jag vara klar med den så att den är epoxygrundad, så att jag kan ta in den på höstkanten vid den här tiden och ha den i ställning, och så jobbar jag inne här med den sen då. Sen när man har kommit så långt så att den står färdig med en plåtren kaross, då slår jag upp ett sånt där partytält här inne och ställer den där i, och sen har jag då slipgrund där inne och allt det där då. Så jag gör i stort sett klart för att ta den till lackan och lägga på färgen. Men du har ju otrolig finish på alla grejer du gör. Ja, men alltså, tyvärr är det ju så här att när bilen är klar, då ser ju inte folk vad du har, om du har gjort det bra eller dåligt, annat än om det är bra gjort alltså. Som lack och sånt där. Det är det de tittar på. För desto finare bil du har, desto mer letar du fel. När den här var klar för att göra färgsättningen, då var det en bekant till mig som köpte en modellbil till mig. Den här färgsättningen fanns inte riktigt heller. Det är ju, jag kallar det här antikgul, sån här Opel Rekordgul. Och så är det lite mer kremvit då. Så att den här sköt vi av och gjorde kopia till den där då. Men jag tycker den är lite lyckad, för den är en rätt neutral färgsättning fast det är tvådelat. Alla listverk på en sån här är ju rostfritt. Så det knackar jag och riktar, och så slipar jag och så lumpar jag. Har en lumpmaskin står ute då, så lumpar jag alla lister och får dem som nya igen då. Ska du förklara vad lumpa är för något? Alltså lumpa är när man tar en rostfri bit och så kör man den mot en polerskiva med lite olika slipmedel och glansmedel och det, för att få bort de här slipreperna som har kommit när man har riktat dem. Så det tar mer tid än man tror. Bara en sån där list är ju ofta inte en kväll räcker att göra en list alltså. Där får man ha lite tålamod, för då tycker man att det är bra, och så när man lumpat den så ser man, oj, det var inte bra, det är bara att börja om igen då. Är de dyra att hålla på med då? Nej, det tycker jag inte. En sån här bil från ax till limpa står roughly 200 någonstans då. Och jag menar, ska du göra en amerikansk bil då kommer du inte långt på 200. Bara kromningen är ju en 100 på en sån där. Vad ska man säga? Huvudemblemet är ju gigantiskt. De här huvudemblemerna satt på stora näsarna. Och det vart väl en fluga på de här små bilarna i USA, att man satte på dem på de här små. Och det är ju någonting som, alltså jag tycker ju det här är så jäkla vackert. Den heter ju Flying Lady. Och det här är en reproduktion. Så den finns att köpa till de här, ja inte till de här, men de Nash Metropolitan Pitstop i Los Angeles. De har de här som reproduktion då, för att sätta på de här då. Jag skulle ju inte vilja vara utan dem, för de tar ju upp hela bilen. Ja, det är en tredjedel av huvudet. Ja. Så att eftersom de här bilarna tillhör från början på Nash Metropolitan, då gjorde man ju 1200 motorer ifrån Austin A30. Men sen var det då 1500 motorer. Det är den här klassiska motorgruppen som Austin och Morris och de hade då. Så den här var väl på drygt 50 brake horsepower. Och brake horsepower är ju samma effektgrund som vi har på SA-hästkrafter. Alltså att man kör en tom motor utan avgassystem och allt vad det nu är för att mäta effekterna då. Så var ju SA då. Just den här motorn sitter i nu, den är kört borta hos Roffe Lundblad här borta när jag bestyckade med dubbla SU-förgasare. Och då fick vi någonstans 80-90 hästar. Inte på bakhjulen, men då var det ju riktiga hästkrafter i den.
Egentligen är det väl lite för mycket pulver för den här bilen. Å andra sidan så gör det inte det så mycket, för jag kör inte så. Det är mer bara känslan. Och att det låter lite gott på tongång, för det gör det. Det låter trimmat. Ska jag starta den eller? Ja, jättegärna. Ja, det gör vi. Vi gör så här. Vad ska jag förvänta mig för ljud nu då? Nej, det är lite så här, det får du höra. Du känner igen det här. Det är fantastiskt ju. Ja. Men det hördes vara riktigt bra alltså. Ja, visst. Cabriolet och sen kupé. Ja. Men var du tvungen att köpa en kupé Ja, till? den här har ju, om du tittar här bak så har ju den ingen öppningsbar baklucka. Den har tredelad bakruta. Då visste jag att 59 så kom det en hel bakruta och öppningsbar baklucka. Och då kände jag att det där måste vi ju ha en sån också då, som vi har alla de andra då. För att den har baklucka? Ja, precis. Och då var det så att jag sneglade ju på USA och köpa hem en då. Men då rätt vad det är, på Blocket dök den där upp. Då låg den på en pall och det fattades ju allt till den. Så då var jag nere och köpte den förstås och tog hit den. Och sen hade jag ju rätt mycket grejer. Alltså egentligen kan jag inte förstå det här. Tänk att man tillverkar en bil för att du ska åka och handla med. Och det går inte att komma in i bakluckan. För att komma in i den här så måste du fälla sätet, öppna dörren, fälla ryggsätet för att komma in i bagageutrymmet. Och jag menar, om vi tänker på hur handlar man i Amerika, man har stora papppåsar man stoppar in så här. Hur gör man det? Hur kommer man in med det där? Det är ingen handtag att hålla i. Och då upptäckte de vid det att det där håller inte, så slutet 50-talet så kom det med en öppningsbar baklucka på dem. Men då började bilen ändå bli lite grann att det går på upphällningen. Det är ganska stort. Alltså. Ja, det är det absolut. Och då kan vi titta på kabben då. Tänk när den är nedkabbad. Då kommer du inte in överhuvudtaget, för då ligger hela kabbsystemet framför ryggstödet bak. Så det går inte att komma in. Design före funktion. Ja, det måste ha varit så. Men det är klart att det finns de som säger att det är den fulaste bil som är tillverkad det här. Men jag håller inte med. Jag tycker det här är faktiskt en rätt snygg design för att vara en liten bil. Då har de inte sett min Reliant, kan jag säga. Nej. Fast det är en ball bil alltså. Ja, det är en ball, men den är inte vacker. Nej. Det här är ju en engelsk gammal färg då ifrån MGA-bilarna då. Jag tror den heter Irish Blue. Och då när jag hade gjort bilen plåtren så har jag en kusin, hans grabb var här och sa att du ska lacka den i den där Irish Blue vit. Och då kände jag när han åkte, ja det gör vi. Jag är lite allergisk mot sån där babyblå, men jag tycker att den här bilen gjorde sig i den där färgen. Det var ju rymligt här inne. Ja men absolut. Du får inte ha något speciellt långa ben. Nej. Egentligen är det ju inga andra som har fått dem med för fler passagerare än en bredvid. Men var det baksäte i dem? Ja, så den såg ut så här. Du ser vad jag har fått gjort om. Här sitter uttaget för rattväxeln då. Eftersom jag gjorde golvväxel i den här fyrväxlade lådan då. Men sen fick jag ju bygga om hela gaspedalsystemet också, för annars är det ju länkarmsystem till gassystemet till originalmotorn. Nu är det ju vajer som drar istället då. Det här fick jag lov att köpa hem då. Det var inte bara att stoppa in en annan motor. Det blir så mycket mer när man börjar då. Den där Flying Lady som sitter där, den är ett original från en äkta gammal Nash. Men då gick det ju inte, den här ska ju inte ha överhuvudtaget. Men då tyckte jag att utan vingar på den så fick det här symbolisera vingarna då. Och då tycker jag att den är så vacker med den här på så att jag kunde inte låta bli, utan jag satte dit den utan vingar och använde skopet som vinge då. Men den har ju typ ett skop ju. Det har ju inte de andra. Nej, det är en helt annan modell på hus, är det? Så den här har ju en 1622 motor i sig då. Och annars är de med på 1500. De här motorerna med lite mer effekt satt ju i sista MGA:n.
Så den här var väl på 72 eller 78 hästar när den satt i den bilen då. Men sen när jag köpte den här motorlådan så rev jag allting och bytte och satt i större ventiler och borrat den och gjort allt som går då. Så att den här har ju också lite mer effekt då. Men jag måste tacka att det finns Biltema. Vet du, jag måste säga det. Det är ett guldställe. Man kan köpa lådor med såna här. Jag ska bara visa det. Alltså, jag byter ju varenda skruvförband på hela bilen. Jag köper ju såna här lådor med UNF. Och rostfria skruvförband. Hela den här bilen är uppbyggd på UNF, inte UNC. Det är alltså makalöst att de har gjort det fingängat hela bilen. För jag kan ju säga det, när en fingänga får vara med några år så det är svårt att få isär den när det börjar rosta. En UNC går mycket enklare för det är högre stigning på gängan då. Men jag byter alltså varenda skruv och mutter på en sån här bil utav såna här lådor jag köper på Biltema. Det är inte så att det finns en herrgårdsvagn också? Jo, men det finns bara 2. Endast 2? Ja, och det finns väl en som står på det här museet i Los Angeles som jag tror på Metropolitan Pitstop. Det finns en där. Och så finns det väl en till på omlopp någonstans då. De ser rätt häftiga ut alltså. Vilka fantastiska bilar. Ja. Vi kan ju inte tyvärr åka en sväng, men jag tänkte om jag kikar förbi här senare till våren så hade vi kunnat ta en. Absolut. Ja, nej, nu kunde vi inte ta ut för då spinner det bara. Det är så mycket effekt vet du. Då får vi säga på återseende. Ja, vad kul. Hej på det. Hej.